CINAHL är den största databasen inom ämnesområdet omvårdnad och innehåller även sjukgymnastik, arbetsterapi, biomedicin, alternativmedicin med mera. CINAHL innehåller drygt 3 miljoner referenser från mer än 3000 tidskrifter, varav cirka 600 är fulltext. Databasen innehåller också referenser från böcker, avhandlingar och konferenstryck. Referenserna är från 1981 och framåt. Du skriver in ditt sökord i sökrutan. Sökningen görs på sökordet som kan återfinnas nästan överallt i artikelposten. Om du vill så kan du styra din sökning till ett speciellt fält, till exempel titelfält eller abstraktfält. Genom att klicka på rullgardinsmenyn vid Select a Field Optional så kan du välja sökfält, det vill säga att ditt sökord ska återfinnas i till exempel titeln, författarfältet, i abstraktet eller kanske i tidskriftens namn. Ett sätt att utöka din sökning är att trunkera ditt sökord, det vill säga att du söker på en ordstam. Om du skriver in NURSE med trunkering i sökrutan så får du träff på alla ord som börjar på den ordstammen. Det vill säga att du får träff på förkortningen NURSE, men också NURSE och NURSIS, men även NURSING. Ett tips det är att söka på ett ord i taget och sen kombinera sökorden i Search History. Du klickar på Clear för att ta bort tidigare sökord och behöver du fler sökrutor så klicka på plustecknet för att lägga till ytterligare sökrutor. I rutan Search Options så kan du begränsa men även utöka din sökning på olika sätt. En viktig avgränsning om du vill fokusera din sökning på vetenskapligt material är funktionen Peer Reviewed. Här har du också fler val som du kan göra. Om du använder av funktionen Also Search Within the Full Text of the Article, då söker du även i artikelreferensernas fulltext, det vill säga i de tidskrifter som databasen CINAHL erbjuder i fulltext. Väljer du funktionen Apply Related Words, då görs sökningen även på pluralformer och synonymer av sökordet och på så vis utökar du din sökning. Och om du bara vill ha tag i det senaste materialet så kan du bocka för rutan Search Only Pre-CINAHL. Om du bockar för Full Text under Limit Your Results så begränsar du din sökning till de fulltextartiklar databasen CINAHL erbjuder. Och då kan du missa artiklar i tidskrifter som Linnéuniversitetet har prenumeration på. Nu skriver jag in ordet breast cancer för att göra en sökning på det ordet. Sökningen på breast cancer gav över 30 000 träffar. En variant för att begränsa ditt träffresultat är att söka på en fras. Det vill säga att du skriver in breast cancer med citattecken runt begreppet och får då bara träff på de artikelreferenser där orden står ihop. Och då får du istället 24 000 träffar. Och det här kan vara användbart om du till exempel söker efter kvalitativa studier som en fras och avgränsar din sökning till att det bara ska finnas sökorden i abstraktfältet. För att göra en ny sökning så klickar du på Clear och skriver in ett nytt sökord. Jag gör en ny sökning på begreppet Life Quality. Skriver in sökordet, klickar på Search och får 68 000 träffar. För att kombinera de båda sökorden, Breast Cancer och Life Quality, så klickar jag på Search History. Och här i sökhistoriken kan jag nu kombinera mina sökord. Jag markerar sökningen för Breast Cancer och sökningen för Life Quality. Och så kan jag välja att kombinera sökorden med AND eller med OR. Och jag väljer att kombinera mina sökord med AND. Jag kan förfina mitt sökresultat genom att använda funktionerna i vänsterspalten, Refine Results. För att kunna begränsa min sökning med Peer Reviewed så får jag klicka på Show More. För att komma till Search Options och här kunna klicka i Peer Reviewed för att begränsa min sökning till vetenskapligt material.
och då får jag ett nytt träffresultat på ungefär 2300 träffar. Bläddra igenom träfflistan och klicka på de referenser som verkar intressanta. Och då kan jag se var jag har fått träff på mina sökord. Jag har fått träff i titeln. Jag har fått träff i abstractet, på ordet quality, på ordet life, på ordet cancer, men även ordet breast cancer. Nu kan jag titta på ämnesorden som har valts ut för att beskriva innehållet i artikeln och se om jag får tips på nya sökord som jag kan söka vidare med. Ett tips när du har avslutat din sökning är att skriva ut sökhistoriken. Och det gör du via Search History. En fritextsökning passar bra när du snabbt och enkelt behöver hitta ett fåtal artiklar och det inte finns några krav på systematik eller redovisning av din sökstrategi. Det är också en nödvändighet för att kunna få tag på den allra senaste forskningen eller nyetablerade forskningsområden. Nytt material som läggs in i databasen har till att börja med inte indexerats och då hittar du inte de nya referenserna om du söker med ämnesord thesaurustermer. Att fritextsöka är också ett utmärkt sätt att komma igång med sin sökning, få en första överblick, utforska ämnet, hitta andra relevanta sökbegrepp. Det vill säga hitta ord som du kan använda i en sökning med ämnesord. Tänk på att det ofta finns olika sätt att uttrycka sig om ett fenomen. Detta gör att en fritextsökning inte kan täcka in allt som har publicerats om ett ämne. Du riskerar att missa relevant material eftersom det inte är säkert att de ord du valt ut stämmer överens med artikelförfattarnas. En fritextsökning kan också innebära långa träfflistor som är tidskrävande att titta igenom och som dessutom har låg relevans. Vill du söka mer systematiskt bör du fundera på att också testa ämnesordsökningen med hjälp av thesaurustermer. Referenserna i Sinal är indexerade, det vill säga ämnesexperter har utifrån en ämnesordslista valt ut ämnesord som beskriver innehållet. Ett ämnesord är en term som har valts ut för att beskriva en viss företeelse eller ett visst fenomen. Genom att använda databasens kontrollerade ämnesord använder du dig av en vedertagen term för ett begrepp, vilket utesluter användandet av synonymer, och som överensstämmer med artikelns ämnesinnehåll. Detta ökar möjligheten att finna relevanta artiklar. Ungefär 70% av ämnesområden i Sinal överensstämmer med PubMeds MeSH-termer, men databasen Sinal innehåller fler omvårdnadstermer. Får du få träffar kan det bero på att ämnesordet är ett annat i Sinal än i PubMed. För att göra en ämnesordsökning så klickar du på Sinal Headings högst upp i den blå listan. Här skriver du in ett ämnesord och klickar på Browse och så kan databasen ge dig ett förslag på det korrekta ämnesordet för databasen Sinal. Sinal Headings visar nu att det korrekta ämnesordet att använda i sökningen är breast neoplasms och inte breast cancer. Om du klickar på Scope så får du en definition av ordet. Och genom att klicka på ämnesordet så kan du se var ordet är placerat i ämnesordsträdet och vilka de underordnade ämnesorden är. I det här fallet är det 3 termer som är underordnade begrepp. Väljer du att markera Explode så är även underordnade ämnesord inkluderade i en sökning, vilket gör att du utökar din sökning. Väljer du Major Concept så begränsar du sökningen till artiklar som har ämnesordet som sitt huvudsakliga innehåll. Och det här förkortas MM av databasen. Om man inte bockar för Major Concept så innebär det att ämnesordet kan stå antingen i Major eller Minor-fältet. Vilket innebär att sökningen blir bredare och det här förkortas MH av databasen. Vilken typ av ämnesord som du har använt i din sökning, MM eller MH, det framgår i din sökhistorik. Du kan begränsa din sökning med subheadings, olika aspektord, och det kan vara en fördel om du har ett brett ämne som ger många träffar. När du väljer att markera breast neoplasms så får du tillgång till de olika aspektord som man har valt ut för det här
begreppet. Och här kan du till exempel välja nursing eller psychosocial factors. Då bokar du för nursing och psychosocial factors. Och då kommer det ena eller det andra begreppet att finnas med i ditt träffresultat. Om du väljer att inte bocka för något aspektord så finns alla orden med i sökningen och du gör en bredare sökning. När du har gjort dina olika val så klickar du på Search Database. För att utföra sökningen i databasen och då blev resultatet ungefär 35 000 träffar. När du vill söka på ett nytt sökord så klicka på Clear. Och antingen så skriver du in ett ord här och gör en fritextsökning eller så gör du en ny sökning via Signal Headings. Och nu söker jag efter Life Quality för att se om det finns som ett ämnesord i databasen. Och då får jag reda på att det är begreppet Quality of Life som jag ska använda. Kika på Scope Note. Markera sökordet. Välj om jag vill lägga på några olika subheadings eller om jag vill använda Explode eller Major Concept. Och jag börjar brett, så jag söker på Quality of Life. Och jag får ungefär 42 000 träffar på min sökning. För att kombinera de båda orden så går jag till sökhistoriken. Markera vilka sökord jag vill ha med i min sökning. Klicka på And. Och nu har jag fått ett nytt sökresultat, 1600 träffar. För att ta fram min träfflista så klickar jag på View Results. Och här kan jag nu gå igenom träfflistan och välja ut de referenser som jag vill fördjupa mig i. När jag tittar på en referens så kan jag se att jag har fått träff på mina sökord i ämnesordsfältet. Och i det här fallet så fanns båda ämnesorden i Major Subjects. Nu kan du förfina ditt sökresultat genom att använda funktionerna i vänsterspalten Refine Results. Och en viktig avgränsning om du vill fokusera din sökning på vetenskapligt material är funktionen Peer Reviewed. Klicka på Show More för att komma till funktionen Search Options. Och möjligheten att begränsa med Peer Reviewed. I sökhistoriken så ser du vilka begränsningar du har gjort. Och även i rutan Current Search så ser du vilka sökningar du har gjort. Och ett tips är att du skriver ut din sökhistorik för att kunna dokumentera din sökning. En ämnesordsökning är viktig när du vill söka systematiskt och heltäckande. Det vill säga att du vill hitta vad som finns publicerat om ett visst ämne med hjälp av en eller flera thesaurustermer. Samtliga ämnesord hittas i Signals thesaurus som kallas Signal Headings. Att söka med thesaurustermer innebär att du talar databasens språk. Det vill säga att det finns endast en term som representerar ett visst fenomen. Detta underlättar för dig som söker eftersom du slipper tänka på synonymer och liknande ord för att sätta samman en komplett sökstrategi. I en ämnesordsökning kan du också välja att specificera dig med hjälp av aspektord, de så kallade subheadings, eller begränsa sökningen till enbart major concept, det vill säga din valda thesaurusterm måste vara ett av huvudämnena i artikeln. Att söka med ämnesord ökar sökprecisionen och relevansen i träfflistan. Tänk på att nya forskningsområden inte alltid har hunnit få en thesaurusterm och det kan ibland ta tid innan ett nytt ämnesord läggs till i thesaurusen. Även den senaste forskningen kan också vara svår att nå via ämnesordsökning eftersom personal vid databasen inte alltid hinner med att indexera, det vill säga skapa kompletta artikelposter med thesaurustermer i den takt som nya artiklar kommer in till databasen. Överväg alltid att komplettera din ämnesordsökning med en fritextsökning. Du kan förfina ditt sökresultat genom att använda funktionerna i vänsterspalten Refine Results. Men tänk på att om du bockar i rutan Full text så begränsar du din sökning till de fulltextartiklar databasen Signal erbjuder och då kan du missa artiklar i tidskrifter som Linnéuniversitetet har prenumeration på.
Användbara avgränsningar är till exempel publication date. Och då drar du i handtaget till en lagom tidsperiod. Och så görs sökningen om på den tidsperiod som du har valt. Du kan även välja att avgränsa med något av följande. Till exempel publikationstyp. Eller ämne. Du kan också välja publication, det vill säga att du vill ha referenser från en specifik tidskrift. Du kan välja bland olika ålderskategorier. Du kan välja gender, det vill säga kön. Och du kan välja geography, olika geografiska områden. Vill du avgränsa med peer review så får du klicka på show more. För att få upp rutan Search Options, och här kan du välja Peer Reviewed. Bocka för Peer Reviewed och klicka på Sök. Om du har gjort en sökning i PubMed så kan du välja bort de här träffarna genom att kryssa i Exclude Medline Records och därefter klicka på Sök, så tar du bort dubbletter. Träfflistan kan sorteras efter relevans, publiceringsdatum eller alfabetiskt efter författare eller tidskrift. Relevans är förinställt, men här klickar du om du vill sortera om din träfflista. Och under funktionen Page Options så kan du göra inställningar för hur du vill din träfflista ska presenteras. För att snabbt kunna se och läsa ett abstract så håller du muspekaren över förstoringsglaset. Och då kan du läsa abstractet till just den referensen. För att ta fram den fullständiga referensen med abstract, ämnesord med mera så klickar du på titellänken. Och när du klickat på en post i träfflistan så ser du hela referensen. Du ser titel, författare, källa, det vill säga vilken tidskrift artikeln finns publicerad i, vilken typ av publikation det är, vilket språk artikeln är på, och du ser ämnesorden som artikeln beskrivits med, och du ser också om de har bestämts vara av major eller minor subject karaktär. Det vill säga vad artikeln bedöms handla om i första hand, dess huvudinriktning, och då beskrivs med ett ämnesord som återfinns i major subject-fältet. Ämnesorden under fältet Minor Subject betyder att artikeln även handlar om detta, men de har inte bedömts vara av artikelns huvudinriktning. I Minor Subjects så kan du ofta också se vilken typ av studie det är, till exempel en kvalitativ eller kvantitativ studie. Och här kan du också se om artikeln finns tillgänglig i fulltext. Du får tillgång till ett antal verktyg. Och här kan du välja om du vill skriva ut, e-posta eller spara din artikel. Och när du klickar på Cite så får du tillgång till olika referenssystem, till exempel APA, Harvard, Vancouver med mera. Och du kan kopiera och klistra in en referens i din referenslista. När du tittar på din träfflista så kan du klicka på den blå mappen med ett plustecken för att spara dina referenser i en mapp. Då samlar du intressanta referenser för att sedan kunna skriva ut, spara, skicka som e-post eller exportera till ett referenshanteringssystem. De sparas tillfälligt i en folder. Och sen klickar du på folder i den blå listan för att kunna ta fram referenserna. Och här väljer du nu om du vill markera dem för att kunna skriva ut, e-posta, spara eller exportera. Markera referenser som du vill skriva ut. Klicka på Print. Och här väljer du format för referensen och vilken referensstil du vill använda. Och sen klickar du på Print-knappen. När du vill e-posta referenser så markerar du vilka referenser du vill skicka som e-post. Klicka på E-mail. Och här väljer du format för referensen
vilken referensstil du vill använda och sen fyller du i vem du ska skicka din e-post till och klickar på Send. Om du vill spara referenser så markerar du de referenserna du vill spara. Klicka på Save as File och väljer vilket format du vill ha för referensen och vilken referensstil du vill använda och sen klickar du på Save. Och sen fortsätter du genom att välja var du vill spara ditt material. För att kunna spara sökningar och referenser och också skapa e-mail alerts så måste du i Signal vara inloggad, det vill säga du måste ha skapat ett konto. Och det gör du genom att skapa ett konto via knappen Sign in. Och här skapar du ett konto. Och när du har skapat ett konto så kan du genom att klicka på knappen Save Searches Alerts i sökhistoriken spara sökningar. Och alerts innebär att du kan prenumerera på en sökning. Det vill säga du skapar och sparar en söksträng i ditt konto och får e-post varje gång det kommer in nya artikelposter i databasen som matchar din söksträng.